På morgonen kom drängen och pigan in. Nu börjar igen, tänkte granen. Men det gjorde det inte alls. De släppade ut den ur rummet och upp för trapporna och in på vinden. Och där ställde de den borta i en mörk vrå där ingen dager lyste. Vad ska det här betyda, tänkte granen. Vad ska jag göra här? Och så lutade den sig mot muren och stod och tänkte och tänkte. Och god tid hade den, för det gick dagar och nätter och ingen kom dit upp. Och då det äntligen kom någon så var det bara för att ställa dit några stora lådor eller så. Och granen stod alldeles dold och man skulle kunna tro att den var fullkomligt glömd. Nu är det vinter där ute, tänkte granen. Marken är hård och täckt med snö och människorna kan inte plantera mig. Det är därför som jag ska stå här i lä i våren. Vad det är väl uttänkt och vad människorna ändå är snälla. Om det bara inte hade varit så mörkt här och om jag ändå inte hade varit så där förskräckligt ensam. Inte ens en liten hare. Det var ändå bra trevligt där ute i skogen när snön låg där och haren sprang förbi. Ja, till och med när den hoppade över mig, fast det tyckte jag ju inte den gången. Här uppe är det ändå bra ensamt. En liten mus kilade fram och så kom där en till och de nosade på granen och kilade mellan grenarna på den. Det är en sån gräslig kyla, sa de små mössen. Annars är här bra skönt att vara, inte sant hörru, du gamla gran? Jag är inte alls gammal, sa granen. Det finns många som är mycket äldre än jag. Var kommer du ifrån? Och vad vet du? De var så gruvligt nyfikna. Berätta för oss om den härligaste plats som finns på jorden. Har du varit där? Har du varit i skafferiet till exempel där det ligger osta på hyllorna och hänger skinkor under taket och där man dansar på talljus och går mager in och kommer fet ut? Va? Det känner jag inte till, sa granen. Men skogen känner jag till, där solen skiner och där fåglarna sjunger. Och så berättade den allt från sin ungdom. Och de små mössen hade aldrig hört något liknande förr. Och de hörde noga på och sa, nej vad du har fått se mycket, vad du har varit lycklig. Jag, sa granen och tänkte över vad den själv berättade. Ja, det var ju i grund och botten riktigt glada stunder. Och så berättade den om julafton då den var klädd med kakor och ljus. Oh, sa de små mössen, vad du har varit lycklig, du gamla gran. Jag är inte alls gammal, sa granen. Det är ju den här vintern som jag har kommit från skogen. Jag är i min allra bästa ålder. Det är bara det att jag är lite liten till växten. Åh, vad du berättar vackert, sa de små mössen. Och natten därpå kom de med fyra andra små möss som skulle höra granen berätta. Och ju mer den berättade, desto tydligare kom den själv ihåg alltsammans och tyckte det var ändå riktigt glada stunder. Men de kan komma igen, de kan komma igen. Tänk på Klumpedump, han föll ut för trappen och fick ändå prinsessan. Kanske jag också kan få en prinsessa. Och så tänkte granen på en sån liten söt björk som växte ut i skogen. Därför att för granen var den en riktigt vacker prinsessa. Vem är Klumpedump? Frågade de små mössen. Och så berättade granen hela sagan och den kom ihåg vart eviga ord. Och de små mössen var färdiga att springa upp i toppen på granen av idel förtjusning. Och natten därpå kom där ännu fler möss. Och om söndagen kom det till och med två råttor. Men de sa att historien var inte rolig. Och det gjorde de små mössen ledsna och då tyckte de genast själva att den inte var så rolig. Kan ni bara denna enda historia? Frågade råttorna. Ja, bara denna enda, svarade granen. Den hörde jag min lyckligaste kväll. Men den gången tänkte jag inte på hur lycklig jag var. Det var en ovanligt dålig historia. Kan ni ingen med fläsk och talljus? Inga skafferihistorier. Nej, sa granen. Ja, tack så mycket då, sa råttorna och gick in till sitt. Och de små mössen blev till slut också borta och då suckade granen.
Det var ändå ganska nätt när de satt omkring mig, de där pigga små mössen, och hörde på vad jag berättade. Nu är det också slut. Men jag ska komma ihåg att ha roligt när jag blir framtagen igen. Och när hände det? Jo, en morgon kom där folk och stökade på vinden. Lådorna flyttades och granen drogs fram. De kastade den visserligen lite hårt mot golvet, men strax därpå släpade en dräng bort den mot trapporna där dagen lyste. Nu börjar livet igen, tänkte granen, och den kände den friska luften. Nu ska jag leva, jublade den och bredde ut sina grenar rakt ut. Men uff, de var alla vissna och gula. Men guldpapperstjärnan satt ännu där uppe i toppen och glimmade i solskenet. Och på gården lekte ett par av de där glada barnen som vid juletid hade dansat runt granen och haft så roligt åt den. Och ett av de minsta sprang bort och rev av den guldstjärnan. Se vad som sitter kvar på den där otäcka gamla julgranen, sa han. Och så trampade han på grenarna så att de knakade under hans fötter. Och granen såg på all blomsterprakten och friskheten i naturen. Och så såg den på sig själv. Och den önskade att den hade stannat kvar i sin mörka vrå på vinden. Och den tänkte på sin friska ungdom i skogen och på den glada julafton och på de där små mössen som hade lyssnat på historien om Klumpedump. Förbi, förbi, sa den stackars granen. Hade jag bara glatt mig då jag kunde. Men nu är det förbi, förbi. Och gårdsträngen kom och högg granen i små bitar och lade den i en trave. Och så tog de veden och så tände de eld på den och lade den under en bryggkittel. Och det suckade så djupt. Och var suck var som ett litet skott. Och därför så sprang barnen in och satte sig framför elden. Och så såg de in i den och så sa de piff, paff. Men vid varje knall som var en djup suck, tänkte granen på en sommardag i skogen, en vinternatt där ute när stjärnorna lyste, eller den tänkte på julafton och Klumpedump. Klumpedump var den enda saga den hade hört och kunde berätta. Och så var granen upprunnen. Och pojkarna lekte på gården och den minsta hade på sitt bröst guldstjärnan som granen hade burit sin lyckligaste kväll. Nu var den förbi. Och granen var förbi. Och historien också. Förbi, förbi, förbi. Det blir alla historier.